Det här är en kort genomgång på skillnaden mellan ställningarna Sphinxen, låg kobra, hög kobra och Chaturanga, Dandasana och upphund. Det första vi ska fråga oss är, vad är syftet med det vi gör? Vad är syftet med den asanan när vi gör den på det sätt som vi gör den? Jag tycker det är alltid viktigt att fråga det här, men jag tycker det är speciellt viktigt när det handlar om kobrorna. Så i alla bakåtböjningar, för alla de här tre bakåtböjningar, så händer det lite olika saker. Alla bakåtböjningar handlar om att öppna och sträcka ut på framsidan av kroppen. Men man kan göra det genom att sträcka ut, man kan stärka ryggen, man kan böja ryggen, man kan jobba med sätet, man kan jobba på benen, man kan jobba med fötterna och man kan också jobba med armstyrka. Det beror lite på var man är. Jag ska börja med Sphinxen. Och Sphinxen kommer man och ligger på mage. Man har armbågarna i mattan precis under axlarna eller något framför axlarna. Hela kroppen har kontakt med mattan upp till ungefär nedre revbenen. Den här ligger vi och håller i yinyogan. Den är inte normalt använd när vi gör vinyasa, när vi rör oss genom solhälsningar. Så det här är Sphinxen. Lyft i bröstkorgen. Utom i yinyogan där spänner vi inte sätet, men annars spänner vi sätet. Drar axlarna och armbågarna lite bakåt för att lyfta i bröstkorgen. Och då sträcker vi ut i framsidan. Vi skyddar ryggen genom att spänna i sätet och vi har aktiva ben också. Huvudet neutralt. Den andra ställningen som jag tänker gå igenom är inte låg kobra. Jag tänker börja med hög kobra. Och hög kobra görs ibland när man inte förstår hur man ska göra upphund, uppåtgående hund. Hög kobra brukar man komma in ifrån att man håller en planka, kommer ner på mage, sträcker i fötterna och trycker händerna och trycker sig upp. Och om man inte gör den här rätt och dessutom lägger till att man klämmer ihop i nacken, vilket jag inte vill demonstrera, så kan det bli en väldigt, väldigt fällknivseffekt i ryggen. Ryggen är väldigt utsatt där. Om man sen lägger till att man slänger upp huvudet så komprimerar man, klämmer man ihop kotorna i nacken. Så ditt bakåtböj handlar inte längre om att sträcka ut i framsidan av kroppen, det handlar om att klämma ihop två områden i ryggen som inte mår bra av att klämmas ihop på det sättet i en solhälsning. Så låt mig titta på hög kobra igen. Kommer upp från en planka. Kommer ner på mage. Jag börjar med att sträcka fötterna. Tryck fotryggarna i golvet så vi har aktiva fötter. Spänner benen nästan. Lyfter knäna iväg från golvet. Andas in. Drar hjärtat framåt. Lyfter upp. Spänn rumpan. Räta på armarna. Och nu är ett helt annan känsla i min höga kobra. Jättestarka ben. Sätet är spänt så jag skyddar nedre delen av ryggen. Ryggmusklerna är spända också. Drar axlarna bakåt, drar armbågarna neråt och bakåt. Lyfter bröstkorgen framåt. Sen behöver jag inte slänga upp huvudet. Men om man känner att man har kommit så långt in upp i hög kobra att man vill sträcka upp huvudet, då handlar det mer om att sträcka hakan upp än att klämma ihop nacken. Och vi kommer ner. Så den kobran används inte i mina solhälsningar, i mina klasser. Kan användas av andra lärare, men då antar jag att de har gått igenom den. Ibland kan vi använda hög kobra och hålla den i 5 andetag. Medan man i en solhälsning, när man rör sig genom en solhälsning, en vinyasa, så håller man inte ställningarna i 5 andetag. Man håller dem bara i 1 andetag. Och det är där den låga kobran, som jag kallar Bhujangasana, kommer in. Så kommer upp i planka igen. Vi andas in här och andas ut, kommer ner på mage. Händerna är kvar där de är och händerna lämnar nu precis under axlarna. Vi sträcker i benen, trycker fotryggarna i golvet,
Spänner benen så knäna lyfts iväg från golvet. Andas in. Dra bröstkorgen framåt och lyfter upp. Men ingen vikt i händerna, utan händerna bara vilar passivt. Dra in armbågarna, dra axlarna bakåt och lyft upp. Kanske titta framåt. Syftet med Bhujangasana här är dels att förbereda den undre delen av kroppen, benen, fötterna, på upphund. Och syftet här är att när vi andas in och lyfter upp, att vi spänner och värmer upp i ryggen, stora ryggradsmuskeln. Så man andas in härifrån, andas ut, tårna i golvet, rumpan mot hälarna och tillbaka in i en nerhund för att sedan röra sig vidare. Alla de här kobrorna, speciellt den låga kobran, är förberedelse för att komma upp i chaturanga och i upphund. Om vi tittar på den låga kobran igen. Här har vi aktiva ben, fotryggarna i golvet, knäna iväg från golvet, kanske låren också. Men nedre delen av revbenen hela vägen till toppen av låren har kontakt med mattan. Och jag bara lyfter upp med hjälp av ryggmusklerna, ingenting annat. Vi ska nu röra oss in i chaturanga och upphund. Så in i en planka. Chaturanga kan man översätta till krokodil. Så vi andas ut, böjer armbågarna bakåt tills armbågarna och axlarna är i samma linje. Andas in, slätar på fötterna, sträcker fotryggarna i golvet och lyfter upp. Så den enda delen av min kropp som är i golvet är fotryggarna och händerna. Vi lyfter bröstkorgen framåt, så vi kan dra höfterna längre fram. Vi drar axlarna bak och lyfter bröstkorgen ännu mer. Lyfter i magen, spänner rumpan. Titta framåt. Andas ut, rullar över fötterna. Tillbaka in i en nerhund. Så en planka. Andas ut, kommer inte ner på golvet. Sträcker i fötterna, lyfter på armarna. Och andas ut, tillbaka i nerhund. Så till skillnad från våra kobror så har vi i upphund, uppgående hund, ingen kontakt med golvet, med kroppen. Utan det är bara fotryggarna och det är bara händerna. Syftet däremot är samma sak. Att vi sträcker ut framsidan av kroppen och vi spänner sätet för att skydda ryggen. Så fort vi lägger ner benen i mattan så har man en kanske lite omedveten tendens att inte spänna i sätet längre. Och med det kraftiga framåtböjet som upphunden blir så är det inte bra att slappna av ryggen. Det blir en väldigt fällknivseffekt. Vad vi heller inte vill göra i någon av ställningarna som jag nämnde förut är att slänga upp huvudet, eller slänga bak huvudet skulle jag säga. Sträck i hakan så vi fortsätter att sträcka på framsidan av kroppen. Det är syftet. Men vi slänger inte bara bak huvudet, för det har inget syfte alls. Så jag hoppas att det här har visat dig några alternativ. Där det är skillnaden mellan sfinxen, låg kobra, hög kobra och upphund. Och är man inte tillräckligt stark för att kontrollera att komma ner i en krokodil, då är man än inte stark för att komma upp i upphund. Så fortsätt att jobba.